på Windows 7 kopiant och vi ska fortsätta med en av mina låtar. Ska vi se, det är en lampa här som verkligen pajar. Är vaktmästaren kvar? Har vi en elektriker i publiken kanske? Det är så samma lite sång som handlar om saker som är viktiga här i livet. Men du är okej. Vilken snabb arbete med vaktmästare. Hur är det program? Vi har ju